Jaha, Bernt Nilsson heter jag igen. Den här gången representerar jag ett antal loggor. Ni ser längst upp Novo Nordisk som är ett stort läkemedelsföretag i Köpenhamnsregionen. Modulon som är ett litet SME i Lund som är väldigt fokuserad på avancerad mjukvara och konsulting inom processindustrin i allmänhet, eller industrin i allmänhet ska jag säga. Och Sobi som är ett läkemedelsföretag som ligger i Stockholm, eller rättare sagt Solna. Smarta minifabriker för läkemedelsproduktion. Vad är smart? Det får ni avgöra. Jag ska prata om en minifabrik. Sen får vi se vad det blir av detta. Varför vill vi göra detta? Det här är ett lighthouse-projekt inom digitalisering som nämndes innan. Det vill säga vi vill utnyttja digitalisering och se vad kan den erbjuda. Vilka möjligheter ger den en läkemedelsproduktion? Inom en sån här verksamhet som läkemedel där man ständigt håller på att ta fram nya läkemedel. Så man har en kö och det är faktiskt börsvärdet på ett företag mäts hur många kandidater man har i pipeline. Och det här är offentliga värden så det är ingenting man kan gömma utan de är här redovisade vilka projekt man har på gång. Det betyder att när man filar ett läkemedel som i det här fallet är biologiskt läkemedel så det är ett protein eller en cell eller något liknande så måste den filas både med produktionsapparaten och produkten. Så det betyder att om ett läkemedel blir godkänt så har man också godkänt processen hur det blir gjort. Och man kan inte ändra på det ena och inte ändra på det andra. Så det är inte så att man har frihet att bygga om sin process bara för att man kom på att vi har halva driftskostnader om vi ändrar någonting. Så går det inte att göra läkemedelsindustrin. Det är givet den dag man har filat en produkt. Det betyder att man har hönan och ägget. Så den här industrin måste ha en process innan man har börjat ta fram sin kandidat. Och har man kandidat så måste man producera den för att göra alla de här analyserna. Så därför finns ett behov att ha avancerad produktionskapacitet väldigt tidigt i utvecklingsfasen. Så man måste ha en produktionsapparat för små och mycket små mängder. Det här sker i labb där man har väldigt lite produktionskompetens. Här vill vi också snabba upp utvecklingsprocessen, hur fort detta går att ta fram en läkemedelskandidat. Här saknas integrerade separationssystem. Allting är manuellt, steg för steg. Och här finns inga automationslösningar. Så det här tror vi är ett perfekt ställe där vi kan digitalisering faktiskt kan boosta ett helt område. Och därför har vi gjort en minifabrik. Och här är den. Okay. Så den fysiskt finns. Prylen här, den stora prylen, det är en kommersiellt tillgänglig pryl som går att köpa. Från GE Healthcare uppe i Uppsala. Den har ett styrsystem som heter Unicorn som har vissa extremt hållbart, filingbart, allting. Har vissa brister och det var det vi adresserade. Därför har vi gjort följande. Vi har gjort det möjligt att man kan bygga upp en hel sekvens av separationssteg som behöver göras för att ta fram en läkemedel. Vi kan implementera den på prylen här genom att köpa till lite saker som är kommersiellt närvara. Och vi har tagit fram ett nytt styrsystem som vi kallar Orbit. För det kretsar omkring, runt omkring det här styrsystemet. Då. Orbit är kodat i Python och vi har huvudingenjören här någonstans. Niklas Andersson någonstans. Vet här. Ja. Där borta sitter han. Vi kan prata med honom. Som jag sa innan, vi bygger en fabrik. Så på botten vi har kommersiellt tillgänglig hårdvara. Vi ska göra sekvenser av flera separationssteg i rask fart. Och vad som har hänt är att vi har gjort det här möjligt genom att helt enkelt koppla in processer. Så i princip kan man säga att vi gör en 8. Så vi hoppar över varannan gång, kör vi det ena och varannan gång kör vi det andra. Så kan vi processa max 10 steg på en sekvens i den här prylen. Idén kommer från Novo Nordisk från början. Som via hårt arbete och mycket avancerad kodning på mjukvaran kunde skapa det här. Så vad vi ville erbjuda det var en möjlighet att göra det här mycket snabbare och mycket effektivare. Tillbaka till vad vi ville komma med digitaliseringen då. Och det var automationen av den här minifabriken. Så tanken är att användaren helst inte behöver kunna så mycket automation eller optimering av den här anläggningen. Utan användaren har ett sätt att beskriva sitt separationsproblem på ganska hög nivå.
Så den beskriver sitt separationsproblem utgående från en kemists tänk. Därefter har vi ett antal verktyg som kan plocka ihop de här olika delstegen, optimera dem och efter optimeringen bestämma storlek och flöden på allting och därefter automatgenerera styrsekvenskoden. Så det är det som sker med den här blåa pilen. Och mottagare för styrsekvenskoden, det är den här Orbit Controller då, som innehåller tillståndsmaskin och lite annat runt omkring den och en liten virtuell process för att hantera. Och den är skriven i Python och den kommunicerar med den här kommersiella mjukvaran då via ett OPC-interface. Så det är själva idén då. Här är ett exempel. Det här är ett hittepå typiskt akademiskt exempel. Så vi vet svaret innan vi kör. Typiskt akademiker. Okej. Så vi ska separera ut ett protein ur en blandning. Vi har fyra steg som ni ser den här sekvensen. Och så har vi kört den och ni ser ni det kommer ut. Vi kör den här i åttan så vi har mätning varje gång vi går ur en sekvens. Därför har ni tre blåa toppar så kommer en grön topp. Det var produkten. Vi har gjort om det här för att köra på ett riktigt system. Så vi har haft ett riktigt fallstudie från Sobi. Där vi har kört igenom en filad en fas 3-produkt som tyvärr inte gick igenom fas 3. Därför får vi publicera den. Så därför är det inte hemligt. Så därför får vi jobba med det. Så vi har gjort ett proof of concept att det här går att köra på ett riktigt system. Så slutsatsen för det här projektet då. Vi har gjort en demonstrator för att faktiskt göra småskalig läkemedelsproduktion. Och vi har kört det på en kommersiellt tillgänglig plattform. Vi har kört det på ett riktigt system från en industriell motpart. Det vill säga vi har gjort ett proof of concept att så här går faktiskt att göra. Det vi jobbar mest med nu är då att ta fram den här utvecklingsmiljön där man på enkelt sätt kan automatgenerera styrsekvens och köra sån här förlopp i den här Orbit-kontrollen. Och i Orbit idag så är det styrsystem, men vi har också inkluderat simuleringsmoduler så man kan innan man kör det verkliga skottet faktiskt simulera igenom vad är det som kommer att hända när man kör den baserat på den styrlogik som man har precis genererat med de här stödet för optimeringen här innan. Så vad som kommer att hända, det här projektet är ju ett så kallat det här Lighthouse-projekt. Så det är under slutfasen nu. Vi ska leverera sista december. Så ska det här vara avklarat. Och vi hoppas att kunna faktiskt leverera någonting som ser väldigt trevligt ut för rapporter. Tack för mig. Tack så mycket Bernt. Det är ett demonstrationsprojekt, inte Lighthouse-projekt, men det är ju bara detaljer. Och nu är det några frågor i publiken kopplat till de här två första projekten ni har sett, gamification och småskalig läkemedelsproduktion? Inga frågor? Jo, då har vi en. Det är inte som finska publiken som Linda sa, där är det aldrig några frågor. Vi kan använda oss av den här catchboxen. Ska vi se om jag bara håller ordning på alla mina grejer. Magnus Månsson här från Automation Region, eller knuten till på något sätt. Ja, min fråga är bara, hur ser ni till att det här går vidare och inte stannar här? Det är jätteintressant och kul, men vad gör ni? Ja, men precis. Och om jag svarar på då från gamification. Så först så körde vi då under våren en förstudie från PIA och Findit. Sen har vi ju kört det också nu som under hösten som ett demonstrationsprojekt med finansiering från Vinnova. Och tanken är ju nu att vi ska då få en fortsättning också under våren, i varje fall på vad vi har gjort inom gamification. Dels så söker ju Stora Enso då medel ifrån sin R&D-budget. Men sen försöker vi också få loss tredjepartsfinansiering ihop med finansiering hos spelutvecklingsföretaget då, som kan utveckla det här vidare till produkten. Men det är ett långt steg och absolut viktigt att vi kommer ända ut på marknaden. Ja. Några fler frågor? Har du någon kommentar? Jag menar, hur tar du det här vidare kopplat till småskalig läkemedelsproduktion? Det här är ju intressant. Vi har, i det här projektet så har vi ett antal intressenter som är mottagare av teknik, va? Så har vi ett mindre företag som skulle kunna vara teknikbärare eller leverantör. Där har vi en dialog. Och just nu har vi en dialog med GE Healthcare som får se om det finns ett intresse. Vi är redan vid den här nivån. Annars vill vi ta ett steg till för
Även om det finns vissa begränsningar i den tekniken vi har, så vi behöver ta ett steg till för att bli kompletta. Men jag tror det här kommer att bli produkt väldigt tidigt då. Även om den här versionen som vi har nu är begränsad till universitetsnivå då. Men jag tror det finns stora möjligheter att det här faktiskt går vidare ett steg till.